Fal, dice. Yunes. Bravo. Bra.
Gut. Schön, schön, schön. Bakom. Lite mer centralt. Stanna där. Yes, nu kan du löpa. Yes. Yes, det är långt. Stopp, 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 stopp. Visst, framför 13.
Oscar, Elvan, Oscar. Stanna, vila, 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 stanna, Cameron, där. Yunus. Rolla! Vila mina! Bra jobb! Ja, nu, visa! Yes, yes, yes! Fel vänt, fel vänt! Bra, bra, bra! Ja, bra, bra, bra! Bra, bra, bra! Bra, bra, bra! Bra, bra, bra! Ingen fara, det finns back, kom igen grann! Ja! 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 Ja!
Bollen har vi spelat nummer två. Kom igen, försök hitta varandra lite bättre. Ja, Emil, kom. Bra, bra. Bra, Elia. Sätt dig, Lille. Så! Hoppa hem! Lille, Lille, kom upp. Upp nu, upp nu. Frispark, kom igen. Vi har ni bollen. Bra, Jonne, lugn och fel. Hittar vi. Underbart spelat. Där har vi spelat. Där har vi, en gång till, en gång till, en gång till. Kom igen, pojk. Kom igen, Lille. Snälla nu bra! Bra Ville! Här är bra spelat, titta! Bra Ville, ingen shot, ingen shot. Kör, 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 kör. Det är jättebra. Det är bra. Elias. Det är synd, Emil!
pausa. Statistik kommer det. Bra, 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 bra. Bra, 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 bra. Bra, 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 bra. Vad tänker du emot? Bra. Härligt, Olle. Ja, driv, driv. In i banan, Olle. Bra. Bra jobb hemma, killar. Bra. Bra, Marlon.
Okej, bra, framåt, framåt, framåt. Ta med den, Kemi. Ta med den. Kör bara. Bra. Mycket bra. Stanna vilja bra. Bra, Abbe. Tack så mycket. Passa på att springa in och få en kopp kaffe. Kom hit. Lugna på, vi har bara några minuter på oss. Jävla gnällt. Larsson, här. Bra, Kalle, dit! Fram, Abbe, fram! Ta jobben, Mio, hem! Hela vägen! Hela vägen!
Bra, Kalle! Bra, Arne! Bra, bra, bra! Fortsätt jobba! Kom igen, kom igen, kom igen, boys! Lugna, fin, Janne! Enkelt! Få enkelt! Bra! Nu, Kalle, gå! Bra, Yasin! Han hinner, han hinner, Larsson! Ja, ja. Kom igen, kom igen, Adda! Gå fort, Gemran, utåt! Kalle! Kom igen, Larsson! Skyll inte från dig! Spring i stället! Centralt, Emil! Bra! Ta emot den inne, ta emot den. Bra, bra, gå Emil, gå! Stäng inne, stäng! Stäng och stäng, stäng och stäng! Så jävla bra Emil, så det är inte klokt. Bra jobb! Stressa dig inte, boys! Det är långt kvar, stressa dig inte! Ja, Yasin, bredda! Bredda på linjen, yes! Kolla vinst! Stressa dig! Nu! Framåt, framåt, Kalle, framåt! Ja, tajta, tajta, tajta till! Underbart! Det är synd, Kalle, det är bra! Yasin! Tajta dig med Jojje! Han går mål! Det är otroligt bra gjort Emil! Larsson, hjälp en! Ja! Hemåt, gå han, hemåt! Hemåt, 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 hemåt! Hemåt, hemåt, hemåt! Oj. Ja, men bra! Bra, ja! Bra, Arne! Bra, Arne! Kom igen, Erik Koppe! Bra, Vasa! Varsågod upp till det här till genom en tid andra fasen. Ja, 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 nu, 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 nu!
Prosto, Oscar! Bravo! Romeo! Yeah, flita over, flita over! Ja, Brenda, ja sei! Full bread, full bread! Ja, sieh, komm, komm! Tolle Mut, ja, sieh, toll, so extra Schatz. Tolle Mut. Ja. Ja, vorne, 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 vorne. Ja, sieh, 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 Take him a hundred! Bra, bravo, Joje! Go, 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 go! Jonas, the Boca! Look at me! Stallone, Stallone! No, yes, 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 full breath, full breath! Entra, entra, entra! Yeah, try! Yeah, yeah, Ada! Yeah, stick, stick, Leo! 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 Du har alltid Emil som är helt fri hela tiden. One touch! Kom igen! Bra! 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 Bra, såja, såja, såja! Bra! Kom Leo! Gå, gå! Hej! Lugn, Micke, med! Ja, det är deras, det är frispark tidigare. Kom igen! Vad står ni på? Leo, tänk! Gör inget. Ta emot den, Fridolf! Ta emot den! Bra, Oskar! Ja, bredda, bredda! Gör det! Jesse! Skalle! Ja, ja! Trampa, trampa! Leo! Nu framåt! Stanna, någon som stannar, boys! Vänster, Jojje!
Emil, för på muren! Gå på returen, Oskar! För på muren! Framför firarna, Arda. Emil! Spela, spela! Kom igen, Arda! Ehi, Nebbio, Nebbio! Hold in push moon, Nebbio! Go, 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 Nebbio, Nebbio! Einar! No, no, ja, no! Men ge inte mot den i retur! Vänd, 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 vänd! Så ja, bra boys! Bra, Mio! Nej, vänta, vänta! Yes! Gå, gå, gå! Leon, Leon, gå! Ja, lämna dig, Leon! Bra, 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 bra! Det måste vara vi, Leon! Inne först! Bra, Ville! Ja, men han var han inte. Framåt, framåt! Jag var tillbaka, jag var tillbaka! Kom igen, kom igen, kom igen! Jonas! Kolla, pippa, pinnar! Vad med, Leo! Leo! Ja, upp, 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 Leo, upp!
Bra! Bra! Låt dem rulla här bakom, boys! Dit, Ille, dit! Bra! Bra! Bra. Kom igen, kom igen, kom igen! Så jag vill, så jag! Du, John! Hur är du, John? Hur är du, Frida? Bra! Ja, stick! Andra! Bra, kämpat! Kalle! Ja! Upp, upp med ögat, boys! Kom igen, kom igen! Kom igen, Kalle! Ja, det kommer bakom dig, Leo. Är det längst om? Kom, Abbe, kom. Leo, på bakom! Det är bra. Dit. Ja, vänt. Kom igen, grabbar. Elias, kom igen! Hej! Markera in, boys! Hem, Björn! Hem!
Ja, Nebio, fan lite mer centralt, Nebio! Ni frisback, Nebio! Bra! Stopp på bollen! Vi måste hjälpa till där, Jonas eller Oskar! Abbe! Leo!